Som ni alla väl känner till så är föremålen i våra svenska offentliga gemensamt ägda samlingar förknippade med olika insamlingshistorier och accessionsmotiveringar och kontexter av olika slag. Man har dokumenterat naturligtvis i samband med förvärvstillfällena. Men bortsett från att vi då kanske vet tidigare ägare, tidigare användare, möjligtvis tillverkare, så är det ganska magert. Det går att hävda med ganska stor bestämdhet att kunskapen om våra gemensamma samlingar är ringa. Den är synnerligen begränsad och samlingarna har en jättepotential att bli tömda på mycket mer. Och ett sätt att göra det är ju att arbeta konserveringsvetenskapligt. Och det har roat mig. Det har roat mig både som konservator under 25-30 år. Det roar mig också att undervisa studenterna på Uppsala universitet om detta. Vilken potential som finns och vad de skulle kunna efterfråga och vad de skulle kunna vara bidragare i. I mitt fall så handlar det om undersökning av Rushi. För forskare och anställda vid landets museer och universitet så är den instrumentpark som finns vid Riksantikvarieämbetet och den expertis som finns för att sköta utrustningen eller hjälpa oss att tolka resultaten, den är avgörande för hur man ska kunna jobba. Och det är ju så att även om en del saker kanske skulle kunna handhas av oss själva ute på våra respektive arbetsplatser, så är det trots allt lite dyrt att köpa någonting som kostar 50 eller 100 000 spänn. Ett modernt ljusmikroskop, det är få som förfogar över. Och i mitt fall så blev förstoringsgraden och upplösningen nödvändig för att kunna förstå vad jag såg. Att arbeta i ett mörkfältsmikroskop med olika sorters belysning där man kan se materialens egen kulörer. Man kan dessutom belysa samma preparat i samma position med flera olika ljus. Man kan flytta fokuspunkten för kameran så att man kan få stackade bilder. Man får bilder med mycket mera skärpedjup som påminner om det som man ser med ögonen när man sitter och glor där. Det här ledde till tolkningsmöjligheter. Jag kan se enskildheter, jag kan se detaljer och jag kan jämföra med mycket större säkerhet. På det viset så är mikroskopbilderna ovärderliga som analytiska redskap. Ett annat exempel som också blev tillgängligt för mig, det var CMEDS. Det har vi hört mycket om här. Förstoringsgraden är naturligtvis enastående bra. Upplösningen är tillräcklig för att man ska kunna observera grundämnen. Väldigt tunna skikt går att differentiera och man kan kartera var någonstans i provet som de olika ämnena finns. Att få göra sådana här skanningar i ett högupplöst analytiskt redskap, det ger stor validitet åt det man sedan påstår. Det tredje exemplet är kanske väl så trivialt, men det var viktigt för mig i min lilla undersökning. Det är så att jag samarbetar med forskare som är placerade i Japan till vardags. Jag skickar grejer dit och de gör saker åt mig där som inte finns möjlighet att göra i Sverige. Men för att jag ska veta att jag skickar rätt saker så behövde jag använda analysvågen hos er på ämbetet. Bara en sån simpel sak som att sortera mina prover i stora prover och lite mindre prover. De stora proverna, det handlade om några mikrogram ska jag säga. Så det var inga jättestora prover. Men de var kanske 10 gånger så stora som de små proverna. Gjorde att jag kunde faktiskt skicka några saker till kol-14-datering och till strontiumisotopanalys. Och i det här fallet så visar jag vad man kan läsa ut ur en strontiumisotop eller en C14. Jag kan alltså säga varifrån kom lacken som ströks ut på de här Urushi-föremålen. Trädet har vuxit på en mark som är geologiskt sett ung. Om den trädet har stått i Japan och gammal om den har stått i Kina. Gästkollegaprojektet ger alltså tillgång till expertis och avancerad utrustning.
Analyser som ger detaljerade svar på frågor som sådana humanistiska frågor som varifrån kommer det, vem har gjort det, hur gammalt kan det vara, varför har det hamnat här, vem kan ha ägt det, hur har det använts och så vidare. Och avslutningsvis vill jag säga att genom enskilda projekt så kanske Riksantikvarieämbetet lär oss att använda flera standarder. De tvingar på oss en mall när vi kommer dit och vill jobba som gästkollega. Det utvecklar en bättre praxis som inte bara jag är glad åt, utan jag tror att det är flera som kan vara glada åt att vi jobbar mer likartat. Vi kan jämföra våra stora datamängder så småningom. Och jag tror att vi ska anstränga oss för att bygga upp databaser så att vi får mer tillgång till varandras mätdata. Att vi kan göra metastudier så småningom. Tack!